Tjena. Jag har blivit ombedd att sjunga min lilla text som jag skrev på fejan här om betygssättning, och jag ber om ursäkt för falskspel och fulsång, men det är ju faktiskt det som det hela handlar om lite grann, eller om det är fulspel och falsksång. Vill du se på ett B på helt fel skola du är? Jag ger A. Så är det. Tack så mycket.